Idag är det bara drygt var tionde svensk som får 80% av lönen i A-kassa om de förlorar jobbet. Det ökar sökandet efter nytt jobb, menar regeringen, och Socialdemokraterna har undvikit frågan. Men i morse samlades partistyrelsen för årets viktigaste möte där valmanifestet skulle spikas och där en punkt handlar om A-kassan. Vi ska höja A-kassan. Vi ska ha tak som är 910 kronor, vilket gör att en som tjänar 25 000 kronor, upp till 25 000 kronor, så får man 80% ersättning. Vad kostar detta? Exakta beloppet har inte jag, men det är fullt finansierat enligt med det utrymme som vi har. Men enligt partiets egna beräkningar från i fjol kostar höjningen 3,4 miljarder kronor. En stor utgift i ett trängt ekonomiskt läge. Hittills i år har Socialdemokraterna legat lågt om nivåhöjning i A-kassan av rädsla för att anklagas för att vara ett bidragsparti. Och nu kommer kritiken från motståndarna. Det är samma gamla socialdemokrater där man prioriterar att ge pengar till den som inte jobbar samtidigt som man inte har några egna jobbförslag. Alliansen är tydlig, vi sätter jobben först och vi vill att 5 miljoner ska ha ett jobb att gå till 2020. Är ni inte oroliga nu att ni får de här anklagelserna om att vara ett bidragsparti, att alliansen utnyttjar detta? Inte alls. Det här är försäkringar, smarta försäkringar som gör att människor klarar sig också i svåra situationer. Det är de som har spett på bidragen. Vi har massor med fler människor nu som är beroende av socialbidrag. Det har skett under den borgerliga perioden. Är det några som är bidragspartier så är det de fyra.